0-5 i baken hemma mot Brynäs i sista matchen inför elitseriestarten, Daniel. Men tycker jag personligen är en ljusglimt i mörkret, din insats? Nej, jag vet inte. Vår femma hade några bra lägen, men vi satt inte dit någon direkt. Men det funkar helt okej med mig i Söder och Falken, tycker jag. Men... En av få formationer då med fart under skridskorna? Ja, vi försöker. Det är väl det vi ska liksom leverera med. Farten, grillarna och ja, försöka göra det. Försöka skapa lite energi. Hur upplevde du matchen? Vi har ingen jättematch direkt. Första är väl sådär, andra är inte heller så bra. Vi försökte bara komma in och liksom göra ett mål. Liksom, och försökte bara ja, spela som vi skulle ta en poäng. Liksom. Men gick väl sådär. Det var mycket utvisningar både för och emot oss, vilket gjorde att det blev mycket spel för första och andra femman. Hur påverkar det er som får mindre istid? Alltså man försöker väl stå på bås och försöka bli varm på så sätt, men när man kommer in är bara köra. Positivt ändå, sista matchen på försäsongen är över och nu väntar elitseriestart. Hur sugen är man på att kliva in på Hovet mot HV nästa torsdag? Jag är sjukt sugen. Alltså det är bara lämna här bakom sig, nu är vi HV här på torsdag. Det är bara köra för det liksom. Det är sjukt kul.